tåget har stannat vid Hamburg station. Så börjar luften kännas trång. Varför tog du mig hit när världen är så stor? Jag kan luras till mycket, men det är inte här jag bor. Da-da-da-da-da, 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 da-da-da-da-da. Jag vaknar i Mecka med en drogad muslim. Vi pratar om vädret, jag drömmer om vin. Da-da-da-da-da.